Det är en elektrisk atmosfär inne i Saab Arena den här torsdagskvällen när 8190 åskådare nu ställer sig upp för att hälsa hemmalaget välkomna till Linköping i mörka dräkter mot vitskrudade Färjestad BK. Då är vi igång i omstarten utav SHL. Mikael Lindqvist kommer i friläge här mot Marcus Högberg och det är 1-0! Mikael Lindqvist som direkt öppnar målskyttet för Färjestad och direkt sätter punkt för 6 raka matcher utan att göra mål. Det tar 3,5 minut och sen har Lindqvist satt upp Färjestad på måltavlan. Bystedt! Då kommer det 1-1 och då är det John Nyberg som kvitterar och fortsätter sin hysteriska poängform. Sett till de senaste matcherna när ni är tillbaka i laget och det är lika på 1. Fortsatt pucken i hav. Fantenberg återigen med trafik framför den där Karl Bullbom tappar pucken! Om 9 raka matcher så är det Marcus Ljung på den mycket, mycket oturliga studsen för Färjestad-keepern som bär framme och sätter 3:e målet för säsongen. Jonathan Myrenberg med väldigt mycket yta. Jonathan Myrenberg och den backhandräddningen eller skottet och räddningen ifrån Carl Lindbom som... Ja, fin uppåkning här. Thomas Tjeck för Tjecken och Kristoffer Ren för Tre Kronor. Oj, möjligheten här! Oj, Thomas Tjeck som sträcker upp båda nävarna mot Färjestad-klacken när han kvitterar till 2-2. Och vilken sinnesnärvaro han har när han tar emot pucken, hinner göra en dragning mot Marcus Högberg och då är han uppe på samma antal mål som Tyrad i Linköping. Myrenberg, Linköping i ett av de sällsynta besöken in i offensiv zon den här perioden. Men då för första gången så får han näta på hemmaplan Tyler Lear fram till ledning hemmalaget 3-2. Marcus Ljung. Åh, den passningen för Elli! Först Ty Reddy som i sin tur tillbaka mot Remy Elli. Trycket fortsätter och Marcus Ljung för sitt andra, men de lyfter han över. Baka Nyström. Nyström för styrning framför undan utav Linköping. Nyström håller kvar pucken på rätt sida om blålinjen. Lindqvist, fåtalet sekunder kvar på utvisningen, Oskar Fantenberg. Lindqvist, Linköping är fulltaligt lag där Marcus Högberg gör den räddningen på Viktor Ejdsells avslut. Boma till Sebastian Strandberg, Kristoffer Ehn kommer i mitten och Sebastian Strandberg, bra parad av Carl Lindbom. Avgörande vill jag påstå, parad av Carl Lindbom. Russell kontrollerar den, tar sin 13:e tekningsseger. Och här kommer Patrick Russell för 4-2 hemmalaget. Ja, Patrick Russell, dansken som gör 4-2 när Färjestad hemmaseger och minska gapet till serieledande Färjestad med 3 poäng. När Linköping vinner 4-2. Har du stolta namn, din själ den sprider sitt ljus, dina färger